Då sitter vi här med Torbjörn Denker och det är några timmar till matchstart mellan Malta och Sverige. Du kommer precis från ett nyinspelat och färskt sportsnack. Och vad är då dina tankar inför kvällens match? Vad krävs för att Sverige nu ska ta sig vidare till VM-slutspel? Alltså för det första, 3 poäng mot Malta. Ingen annan räknar med någonting annat. Det har heller inte blivit så på de 10 mötena Sverige har mött dem. De har ju 10 raka segrar och 41-2 i målskillnad. Så att allting annat än en säker seger, de menar en seger med 3-4-0, vore en stor skräll. Därefter väntar det 2 matcher mot Danmark och Albanien. Och Sverige kan ju faktiskt ta sig till VM även om man spelar oavgjort mot Danmark. Och det är väl kanske den troliga utvecklingen att Sverige har 7 poäng på de 3 sista matcherna. Och ja, säg att man slutar 2 efter Danmark. Så att Sverige går till VM i Sydafrika, det är jag ganska säker på nu efter Ungern-matchen. Däremot var inte det för Ungern-matchen. Sen har vi ju också fått läsa i olika medier nu här. Det är väl kanske främst våra kvällstidningar som har spekulerat i Zlatans vara eller icke vara i landslaget efter ett möjligt VM-slutspel nu. Hur ser du på det? Zlatan fick frågan. Det var en ledande fråga från en tidning och han svarar och alla andra hänger med. Och såklart, kvällstidningar hänger med och kör upp det i stora rubriker. Ja, det kommer ju även på TT nu att Zlatan funderar över framtiden. Men framtiden är väl någonting som alla fotbollsspelare funderar på någon gång under karriären. Och eftersom Zlatan fick frågan så är drevet igång och eventuellt då ska han ta sig en funderare, ska vi säga, efter VM i Sydafrika. Så att han slutar landslaget innan han är 30, det har jag väldigt svårt att tro. Sen finns det, ska vi säga, det finns exempel, Henri till exempel som vi pratade om innan, och andra spelare som tidigt avslutar sin landslagskarriär för att satsa på sitt klubblag. Och ska man satsa på klubblaget så är det just för att man spelar i Barcelona. Och då slutligen, vad blir det ikväll? Mot Malta. Mot Malta, ja. Jag skulle tro att om allting fungerar, nu såg vi laguppställningen precis, han spelar med samma lag som mot Ungern. Och det innebär ju Zlatan på topp och det innebär kanske, ja, det är ju ett lag som kommer att dominera den här matchen i 90 minuter. Så att, säg 3-0 som vi pratar om. Men det hade varit bra om de öste in lite mer mål, för det kan ju bli en målskillnadsaffär till slut. Då kontrar jag med 5-0 och med det tackar vi Herr Denkert.